Sekali kita po nästa då bestämde om sex linjärnas ekvationer. Vi kan börja med A. Bara A. Den här röda är A. Ska vi kunna använda också röd där så att ni ser. Där. A. Så, där är ju A. Så ser ni att den går igenom Origo, eller inte genom Origo. Den går den punkten. Så har vi M är lika med 2. Den jag försöker hitta är ju K och M. Okej. Okay. Så nu har jag hittat M. Och det är bara K som jag ska hitta nu då. Om jag skulle kolla. Om jag skulle göra en triangel. Från den punkten. Till den punkten. Så får jag här är det 3. Och där är det 2. Så K är hela tiden förändring i Y. Det är därmed förändring i X. Så förändring i Y är det 2. Förändring i X är 3. Så K är 2 tredjedelar. Nu är jag redo. Y är lika med 2 tredjedelar X. Och därmed 2. Okej. Okay. B. Och det är ju blått. Blått är det. Så vi ska titta på B där. Den går igenom Origo. Så vårt M är 0. Vi kan inte göra mer. Men den här gången, varje gång jag går 2 steg där. Och då kommer jag 1 steg neråt. Så om den triangeln är så, där är 2. Sen den där är minus 1. Så K som har sagt det, förändring i Y dividerar med förändring i X. Förändring i Y är negativ 1. Förändring i X är 2. Vill ni skriva negativ 0,5 det är också okej. Okay. Ni kan skriva naturligtvis negativ en halv X. Addera med 0. Eller bara den. Eller kan ni skriva negativ 0,5 X. För C det är ju rakt. Det betyder att eller vertikal. Ni kan bara skriva här. X är lika med den som ni ser här. Negativ 3. Okej. Okay? Det är redan C. Därför ni har ingen odefinierad K utan. Så det, den linjen går igenom X är lika med negativ 3. Så det är också R. Ekvationen på den. Okej, ska vi titta på D? Röd igen. Men jag ändrar annat röd då. Röd igen. Så D. Så vi ser att det är en annorlunda. Den går igenom Origo igen som vi har sagt där. Den punkten. Så M är lika med 0. Och K. Var är K? Så om vi skulle kunna göra en triangel så. Här är det 1. Eller minus 1, därför vi gick till vänster så. Och sen har vi 2 där. Så har vi förändring i Y genom förändring i X. Så har vi 2 genom negativ 1. Så har vi negativ 2. Den minskar om man ser så. Så vår ekvation är Y är lika med negativ 2X. Det räcker där. Okej, vi tar blå igen. Annan. Blå, så I där. Så det börjar i 2,1. Så vår M är lika med 2. Nej, nu ser jag fel där. Därför att den stör mig. Det där F, så har vi 1, 2, 3, 4. Det var 4. Och sen K. Vi skulle kunna göra en rektangel där. Så det här är 1. Där är ju 2. Så förändring i Y genom förändring i X. Förändring i Y är ju 1. Förändring i X är ju 2. Eller 0,5 om ni vill. Så har vi Y är lika med 0,5X plus 4. Eller Y är lika med en halv X och därmed 4. D, E, F. Och sen F. Ja, det är svart igen också. F.
Och den går igenom när i är lika med 2. Så den lyder inte sig. Det betyder k är 0. Är 0. Och m är ju, den går igenom 2 där, den punkten. Så det måste vara m är lika med 2. Så y är lika med 2. Det finns ingen x. Därför att 0 multiplicerar med x är 0. Så y är lika med 2.